Idag ska ni faktiskt få följa med mig ut här i rabatten och så ska vi ta en titt på de växter som en del människor anser vara en plåga för att de växer som ogräs. Och jag tycker att det är några av de bästa växterna som finns. För inte nog med att de är väldigt nyttiga, de växer dessutom var som helst. På innergården till ditt lägenhetshus, i det skuggiga hörnet där inget annat vill växa i trädgården till exempel. Om vi tittar här så har vi en växt här som kallas för libbsticka. Mörkgrön grönsak eller krydda som såklart har alla nyttigheter som alla andra mörkgröna grönsaker har. Full med folsyra, C-vitamin och så vidare. Och dessutom jättegod. Den kan man använda som smakförhöjande krydda i grytor och annat, gärna tillsammans med vitlök och så. Då slipper man kanske lite buljong eller fond. Den smakar lite grann som persilja med en viss smak av selleri skulle jag säga. Fast lite starkare än persiljan då. Sen har vi här börjat komma upp lite citronmeliss. Också tycker jag en jättebra växt också. Liknande nyttiga egenskaper. Den här är en sån som folk undrar vad de ska göra av. Man lägger det på kakan kanske. Kakan som vi helst inte ska äta så mycket av. Nej. Jag brukar hacka ner den i sallad faktiskt. Det ger en frisk citrussmak. Och lite extra nyttigheter. Man kan också använda den i teet för att få en citronsmak lite grann på teet. Och jag använder den gärna tillsammans med den tredje lilla växten vi ska kolla på här. Just nu är den väldigt liten. Här ser vi den. Pepparmynta. Den kommer att växa upp och sprida sig som ogräs den också. Pepparmynta är toppen att ha i te till exempel. Den är också väldigt, väldigt nyttig.